Då var besiktningen förbi. Ska vi se hur det gick med. Och vi hoppas på det bästa. Jaha, nycklarna är på tillbaka då. Ja, körförbud. Nej, vad säger du? Hur vi ska komma hem? Nej, men det finns väl taxi så ni kommer hem. Nej, det dånar kanske ganska mycket. Sitter i 240 V8 och på väg till var för någonstans, Alicia? Kommer du ihåg vad vi skulle? Nej. Du gör inte det? Nej, okej. Ja, vi ska till besiktningen, ska vi. Besikta bilen nu. Det är väl 2 år sedan sist, så det är väl dags. Så får vi se hur det går. Hoppas på det bästa givetvis. Men så är läget. Jag filmar när jag kommer dit, så syns vi där. Hej och välkommen. Hej, hej, tack så mycket. Var ankomstregistrerar man sig? Ja, du slipper det. Ja, vad skönt. Vilken var det? Ja, den i mitten, ja. Precis. Ja, men jag sticker nu då. Vi hörs. Ja, det gör vi. Då åker han iväg. Känns konstigt någon annan kör bilen. Vad säger du? Hur vi ska komma hem? Han ska besikta den nu. Så vi hoppas vi får köra hem med samma bil. Vad säger du? Vad vi ska göra så länge? Ja, vi kan väl gå på toaletten kanske och ta lite dricka eller någonting. Så kommer han säkert tillbaka snart. Jämna bromsar fram i alla fall. Annars får du inte filma om det. Nej, precis. Och inte filma om det ojämna bromsar. Ska jag knuffa eller? Där kommer han. Det är såna här bromsprover är det. Ja, den testar bromsarna. Där på sidan, Robin. Eller ursäkta, Dekra besiktningsinspektören. Akta rullarna. Bröl, bröl, bröl. Kom. Jävlar, vad gick i högt
Ja, det gör det. Visserligen stämmer inte mätaren 100 på han. Men någorlunda. Ja, minst sagt. Nu ska du få se tattalösningen med spolarbehållaren här med. Det är knappt så jag vågar visa det. Ja, det sitter kvar. Byggde den? Varför kan du inte göra så snyggt? Kom Alicia, akta dig lite. Han byggde den för 10 år sedan eller? Usch, ja, det är länge sedan nu. Jag har glömt bort till och med. Eller menar du typ... När du blev satt i motorn? Jaha, 2006 var ju V8, men denna var 2013. Ja, det var det. Ja, 2013 så reggade jag en 14. De var bra lamporna eller? Ja. Varmt. Kolla där. Jag bytte till större kylare så fästet passade inte längre så jag var tvungen att bara slänga dit den nu. Men klart jag tänkte säga om han ligger, om man räknar med en alukyl så är den ju typ jättetjock. Men jag tror vattenpumpen börjar bli dålig med. Jag ska köpa en lite modernare, eventuellt sån här eldriven. Ja, det hade ju funkat. Högflödes eller någonting. Det hade ju funkat. Alltså. Och så filmar du han den här gubben som är här. Gubben. Du behöver inte vara för nära honom. Pojken, heter det. Gubben filmar jag. Filmar du? Jag filmar Ja, gubben. vad du är duktig. Att hon skulle filma rosten. Jag filmar gubbarna. Jag filmar båda gubbarna. Ja, precis. Det är det som är tanken. Det är det som är tanken. Gå över den riktigt igen. Liksom. Alltså tur när jag bromsade. Jag körde här. Bromsade ner för småkänslig är ju som bara den. Det kändes som man bara... Åh fan, vi kan komma här under lite. Ja, det tar väl ändå. Ja. Vad fint. Får jag låna kameran? Så ja. Ja. Vad säger du? Ja, just det. Seriöst svetsat. Ja, det är riktigt seriöst svetsat. Lite svetsat. Lätt. Smidiga motorfästen. Ja, visst är det. Jag håller mig lite på avstånd. Ja. Här har vi lite bevis på att den körs väldigt, väldigt sällan. Eller spindelnät liksom.
Ja, jag vet. Det är det som hände sist ju. Jag backade ju. Så jag vred ju loss hela. Så jag fick ju bända tillbaka det så jag kunde köra hem. Hände ju på gamla jobbet. På LB-sidan, du vet. Jaha. Alicia, kom. Köra på ut så. Ja, kör dem under axlarna och sånt. Jag funderar faktiskt på att köra typ dubbla som det är nu. Ja. Och sen köra ihop att så det blir en enkel bara som det är original i stort sett och slippa det. Jag kunde nästan köpt det eller ett sånt. Ja, färdigt ja. Och sen bara precis. Det är mest skarva ihop att med de dubbla där framme. Och sen fimpa det helt. För du ser lägsta punkten. Det här blir han ju till och med låg. Ja. Kunde till och med kört en sån. Ja. Det var det innan en krök mellan ju. Eller en sån. Så bra. Oj, vad hög han var fram. Så att ja, då allt är pulverlackat nu. Men då skickar du iväg bultar och skruvarna och det ju. Så nu kan jag inte sätta ihop dem för jag har inga... Jag gjorde lite fel ordning men det blev spontan grej. Så då tänkte... Ja, så nu ska jag väl hämta dem hoppas jag innan semestern. Så kan man väl börja plocka ihop lite fram- och bakvagn. Ja, det gör det. Ja, det gör det. Precis. Ja, just det. Han är dåliga. Ja, syssar. Nej, men det finns en taxi så ni kommer hem. Ja, Alicia frågade, kommer vi iväg? Han körde iväg med bilen. Ja, det får vi väl hoppas att vi får ta samma bil hem, sa jag. Man vet aldrig. Sno vår bil. Ja, det är skönt. Ja, då var besiktningen förbi. Ska vi se hur det gick med. Och vi hoppas på det bästa. Ska vi fråga teknikern här. Jaha, nycklarna jag får tillbaka dem. Ja, körförbud. Nej! Oj. Ja, hur gick det då? Ja, det får väl gå. Ja, okej. Ja, men så bra ut tycker jag. ja, men det var bra. Det var skönt att höra. Så, då var det hela över. Skönt. Nu är han besiktad, va? Ska vi se vad står det på lappen? Ska vi se? Ska du visa? Du får vända på den åt rätt håll här, ska vi se. Ska vi se vad det står. Ja, där har vi ett. Det viktigaste, där står det något. Godkänt, tror jag det går att läsa. Härligt, 2 år till nästa gång. Ja, det var skönt att få den igenom nu. Lite spontan besiktning var väl inte tanken egentligen i år, men nu blev det så. Och det gick bra. Där står han. Är ni i vägen? Ja. Du har bra batteri. Ja, men det är bra. Han behöver lite kylning.
god glass. Jaha du Alicia, vad tror du om att? Det gick ju bra idag. Vad låter likadant? Bilen? Jaha. Ja men det gick ju bra med besiktningen. Får vi fira med en glass. Lite dricka. Det behöver man i denna värme. Va? Ja, vad skönt. Vad är det man brukar säga då när vi ska avsluta videon? Ska du säga? Tjingelongo. Tjingel. Men du får säga det där i sådana fall. Jag bara, tjingelongo. Tjingelongo. Ja. Det var ju skönt i alla fall. Bilen gick igenom. Tjingelongo. Godkänt. 2 år nu till nästa gång. Och nu kan man faktiskt ut och köra med den lite det fina sommarvädret som vi har. Men ja, då är det tack för att ni tittade. Gilla, dela gärna och kommentera vad ni tycker. Så syns vi igen. På återseende. Eller vad säger du? Tjingelongo. Ja, det